Hej och välkomna hit. Det är jag som är Kia. Och förutom här på YouTube så kan ni hitta mig på Instagram som kiasbod_podcast. Och på min hemsida kiasbod.se. Och även på som kiasbod också. Ja, nu har ni fått vara med mig lite grann under de här veckorna sedan jag spelade in en podd sist. Ni har gått på hundpromenad och ni har jobbat med mig i trädgården. Och igår så fick ni vara med mig uppe vid sjön när jag och min man åkte upp och gjorde en liten film faktiskt. Jag hade en idé om hur jag ville att vi skulle visa upp min nya kofta som jag har gjort. Jag hoppas att ni har tittat på den. För den, jag tycker själv den varit så fantastisk. Det är så roligt det här nu när jag kan kombinera. Eller när vi kan kombinera mitt stickande och min kreativitet med min mans fotande och hans kreativitet. Så kan det liksom bli någonting tillsammans nu. Så att det känns jätteroligt faktiskt. Så igår så fick ni liksom se det första som vi hittade på. Vi får se, jag har lite idéer om vad vi skulle kunna göra. Men vi får se. Det kan bli mera sådana här saker. Men det jag hade, min tanke med den här filmen i alla fall. Det var att visa att vi kan. Det behöver inte vara så märkvärdigt. Man kan allting man vill. Jag har lyckats att spinna det här garnet själv. Och jag har inte spunnit jättelänge. Jag har spunnit i 2 år. Så att det tog inte så himla lång tid faktiskt innan man kommer in i det här med att spinna. Så spinna garnet själv, designa en egen tröja. Vara min egen fotomodell. Jag är liksom inte jätteung och vacker och smal och perfekt på något vis. Utan jag är den jag är. Och jag vill bara visa det att vi duger. Vi duger allihopa och vi kan göra precis vad vi vill göra. Så det var väl lite grann det med den här filmen. Liksom, i och med att jag har gjort den här tröjan alldeles från grunden. Och jag ska prata mer om den här tröjan sen. Men jätteroligt tycker jag att det har varit att göra såna här småfilmer lite grann emellan. Ni får gärna lämna lite feedback på det om ni tycker att det är någonting som ni är intresserade av. Och hänga med mig lite grann mellan poddarna. Annars så kör jag en strikt stickpodd. Det är helt okej också. Det får ni bestämma, känner jag lite grann vad ni tycker är roligt. Jag gör ju skillnad på utseendet på podden i YouTube, så att vill man inte vara med på det här hundpromenaderna och trädgårdslivet och det här, så är det ju bara att man inte tittar på de filmerna, tänker jag. Stickpodden kommer att fortsätta se ut, loggan kommer att vara samma, så att ni väljer själva vad ni är intresserade av och vad ni vill titta på. Färdiga projekt. Dels är det ju den, och då ska vi börja med den kanske. Det har ju kommit jättemycket frågor om hur gjorde du? Kommer det ett mönster på Ravelry? Kan vi få göra en sån här kofta? Det har ju varit jätteroligt att ni tyckte om den. Och jag älskar den. Den blev ju jättelyckad. Och hur jag gjorde? Det är ju det här. Jag har i min bakgrund som stickare så har jag sytt mycket, absolut inte på någon hög nivå, det har jag inte, men jag har sytt kläder, det har jag alltid gjort. Och jag har alltid stickat och jag har provat att sticka många olika mönster och jag har hade liksom lite idéer och lite tankar om hur bygger man upp ett mönster. Så att vi har gjort en liten ritning till er. Jag har ju också, naturligtvis så blir man ju inspirerad av saker, så är det ju. Det poppar ju inte fram bara från ingenstans, utan man ser saker och man blir inspirerad. Och det här lilla mönstret som jag har valt att ha med, jag kan lägga in en närbild här på tröjan. Det var ju någonting som jag hittade i en sjal. Hedgewitch-sjal hade ju detta lilla mönstret.
Och den här typen av konstruktion, det var en väst som jag såg som hade, fast det var med pluttar och med flätor och med mossstickning, och det var lite blandat så här, och jag tyckte den var så himla fin. Så istället för att göra exakt det som är efter mönster, så kan man ju försöka då liksom använda sig av olika saker, kombinera det i huvudet och göra någonting eget utav det. Så att det är ju i stort sett så jag har jobbat. Och sen att jag kunde få göra det utav mitt hemmaspunna garn, det är ju bara plus i kanten faktiskt. Men jag har gjort en liten ritning här, och jag säger ju som vanligt att jag är inte jätteduktig på det här med att rita och så. Men jag försökte för att ni ska förstå lite. Ser ni det här? Där ser ni. Där får jag en bra bild. Jag började ju med att lägga upp ner till, stickade en hel rad härifrån och upp till armhålet. Och här har jag ju, den här är resåren. Där, och den har jag plockat upp i efterhand. Och de första prickarna här som ni ser, det är de här små specialmaskerna som jag har gjort. De små små stjärnor, eller vad det man ska säga. Här valde jag ju att göra rätstickning hela tiden. Inte slätstickning utan rätstickning. Så att det liksom har, i och med att jag stickade det här fram och tillbaka. Och sedan har jag lagt in flätor, och det var sex maskor. Så att det var tre masker på varje sida, man säger, som man lägger flätan då. Och det är flätor som går, den var med tre masker framför, och den var med tre masker bakom, och den var med tre masker framför, tror jag, och bakom. Så att flätorna liksom låg åt rätt håll. Och sen när jag hade kommit så här långt, så sydde jag ihop axlarna. Eller jag maskade, jag gjorde sådana maskstygn faktiskt, så att jag sydde ihop det. Och sen plockade jag upp runt om för armhålet här. Och det jag gjorde sen, när jag hade plockat upp alla maskor runt här, så började jag faktiskt, jag markerade, jag hade ju axelsömmen. Så att jag tog 10 masker åt varje håll där, och sen började jag att sticka fram och tillbaka. Så att jag kommer inte ihåg hur länge jag gjorde det, kanske 5-6 gånger, att jag liksom ändå fick den här första förkortade varven här uppe på axeln. Och sen började jag sticka runt då. Och ni vet ju att jag hade lite ont om garn. Så min konstruktion i det här, det var ju att sticka färdigt fram och bakstycket. Och sen stickade jag faktiskt, plockade upp och stickade, först stickade jag runt om här uppe, och sen plockade jag upp och stickade kanterna här. Så att jag visste att jag var färdig med själva tröjan. Och sen delade jag på det garn jag hade kvar, och sen stickade jag ärmarna så långt det gick då. Och jag fick varsin en liten tuss kvar från båda mina ärmar här. Men jag är rätt så nöjd med det här faktiskt. Jag känner att jag har utnyttjat det här garnet i stort sett till fullo. Och det kan hända att jag kan använda det här som en liten kant eller någonting i något annat. Men jag tycker att jag utnyttjade garnet maximalt faktiskt. Jag gillar när det är så här. Och det är så bra när man kan konstruera sin egen tröja och att man ändrar allt eftersom man stickar, så bestämmer man liksom att ja, men det får bli som det blir. Jag hade inte en jättetydlig idé från första början. Jag hade en vag idé om något sånt här vill jag att det ska bli. Och sen har garnet liksom fått bestämma lite grann också vad det har velat att bli. Och man får lyssna lite på ullen, känner jag. Men det här är vad jag lyckades att få fram. Och om ni kommer ihåg, så var ju garn, eller ullen kommer ifrån hönor och ejer. Och jag spann ju 3 olika sorter. Och det var en hel lila aktig. Och sen var det en grå med lite lila i, och en grå med aprikos i. Som jag spann tussvis, kan man säga. Så att det blev ett melerat garn. Så jag är ju supernöjd, och det förstår ni kanske. Jag känner verkligen att jag är glad för min tröja. Mm. Så det var det om den. Och sedan fick jag också en liten fråga på
det armbandet som jag hade igår på filmen. Och det är ett armband. Jag har inte gjort det här själv. Jag har köpt det här utav ni som är på fårfesten i helgen nu. Uppe i rondellen, precis inte inne på själva fårfesten, utan uppe i rondellen finns det en loppis. Och i den loppisen, där hade de i ett hörne, alltså det är pinsamt, så låg det jättemånga såna här armband som någon har suttit och broderat. Och det är gjort jättefint. Det är ett tyg på baksidan, ett vanligt bomullstyg. Och här är någon form av filt kan man säga kanske. Ja, typ filt-aktigt. Och sen är det broderat så här vackert på. Och det var inte jättemånga kronor jag betalade för det här. Och jag är så jätteglad för det faktiskt. Så att är ni på fårfesten, gå upp och kolla. Det kanske finns kvar där. Det var liksom framme vid kassan så låg det i ena hörnet där. Massa såna här. Och om du som har gjort den här ser detta av någon anledning så hör av dig till mig. Jag vill jättegärna veta vem du är. Det hade varit jätteroligt. Och säkert vill alla andra veta vem du är också. Så känner du igen det här och vet att det var du som gjorde det i Kil. Och det är 2 år sedan. 2 år sedan jag får festen. Så att gärna en kommentar eller ett meddelande till mig på något vis. Det hade varit jätteroligt att veta. Jag älskar den, ska du veta. Den är jättefin, det här armbandet. Det jag skulle vilja säga om den här lilla armbandet också. Om ni är intresserade av att se mer om det här så vill jag rekommendera Sarah Fibertrek. Jag skriver här och länkar också på min hemsida sen. Hon har ju börjat med det här och hon är ju helt fantastisk alltså. Om hon köper filten eller om hon liksom tovar ihop tunn filt och så broderar hon på. Hon har gjort jättevackert brett bälte till sin man och hon håller på med, jag tror att det var handleds, ja, titta på henne, följ henne på Instagram och titta på hennes YouTube-kanal, säger jag bara. Det här är ju så häftigt, jättefint. Så det var väl det, tänker jag, om filmen och tröjan och den. Det var väl inget annat att prata om egentligen med det. Platsen vi var och filmade på, det är våran lilla sjö. Och ni som har varit med mig från första början, ni har varit med ut och rott på den där sjön när jag och hundarna åker ut där och badar på en liten ö som finns där. Så det är vårt närområde. Vi håller oss i vårt närområde när vi både fotar och filmar faktiskt. Det är jätteroligt. Och min man, han är ju fotograf om ni är här för första gången. Så att han har ju nu en drönare då. Det var ju det vi lekte lite med på filmen. Det var ju jätteroligt. Så det är därför vi har kunnat då, göra den här filmen. Men det kommer att bli mer sånt. Jag hoppas verkligen att vi liksom fortsätter att utveckla det här. Så nu är det liksom inte bara projektfoton längre. Nu är det projektfilmer som gäller. Ja, man måste ju utvecklas, va? Och göra nya saker. Jag satt också, fick ett litet ryck. Jag har min svärdotter, heter jag. Min äldsta sons fru. Hon önskar sig såna här små bomullspads. Istället för att köpa de här engångs så ville hon ha bomullspads. Ser ni här, solen skiner, det ska man inte klaga på, men så jag har suttit och virkat i olika färger, grå, ceris, lila, grön, beige, turkos och vit. Så härligt färgglatt och fint såna här, och jag bara la upp 5 masker i mitten och sen körde jag stolpar runt och avslutade med fasta maskor runt alltihopa. 3 varv med stolpar och sen 1 varv med fasta maskor. Så blir det såna här små söta. Och jag tyckte det var så fint att ha dem i en sån här. Hon ska faktiskt få hela denna, tänkte jag, när hon fyller år. Så kan hon ha den, stå i badrummet med sina bomullspads i. Och det var ju såna här garner som jag hade kvar sen jag har gjort bebisfiltar och såna saker.
Och det är, nu ska vi se här om jag kan fiska upp en med, där har vi en som har, det är Sandnes garn, mandarin naturell heter det. 22 kronor står det på den. Ser ni? Gud vad det var svårt när det var. Jag lägger in en bild. Jag lägger in en bild istället. Och sen länkar jag. Länkar ju till allting som jag pratar om på min hemsida. kiaspod.se. Så kan ni gå in där. Men det är ju jättebra om man har lite små rester. Om man har gjort någon sån här mormorsrutor, filter eller någonting. Så små rester utav bomullsgarner. Och det behöver ju inte vara en färg på en sån här, tänker jag. Utan har du rester så kan man ju bara virka i små snuttar liksom utav det man har. Det blir mer trådar att fästa. Men om man liksom vill göra åt det man har så är ju det faktiskt en jätterolig idé. Och fint blir det att ha den här, tycker jag. Det kommer bli jättefint att ha den stå i badrummet med de här. Ja, och det är så roligt att man kan göra födelsedagspresenter, tycker jag. I dagens samhälle så har vi alla i stort sett allting vi behöver. Och då är det så kul att kunna göra någonting istället. Och den här glasgrejen, det är någonting som jag har hittat på loppis en gång och tyckt om och tagit hem. Så att det är inte, behöver inte vara dyrt, tänker det. Man måste inte slösa massa pengar. Eller om man inga pengar har, så det är oftast då man blir kreativ. Men det här är tips. Bra tips, tycker jag, att ge bort. Och jag tror jag gjorde 25 eller 30 stycken såna här små. Så har hon att växla lite emellan. Hon har lite när hon ska tvätta dem också. Man får tvätta i en sån här liten tvättpåse, tänker jag. Okej, min nästa grej som jag har gjort, som jag är så glad för att jag fick göra, det är att jag har teststickat dessa sagostad, Sofia Kammerborn. Kammerborns nya mantmönster. Och jag lärde mig så mycket nytt. Jag hade sån, jag mådde så bra och jag hade sån tålamod. Och jag kände att nu ska jag inte rusa iväg och hitta på eget. Utan gör nu som det står i det här mönstret. Och man kan göra vilket man vill, tänker jag. För att jag, ofta så mår jag inte jättebra i mitt huvud. Och jag orkar inte ta in massa nya saker. Och jag vet att det jag kan, det fungerar också. Men att göra det här lilla extra, det ger ju alltså en finish på grejen. Som du, det färdiga produkten. Som man inte riktigt får när man bara rusar iväg och gör det man redan kan. Och sen utvecklas man ju inte, tänker jag. Så att denna gången har jag följt mönster, gjort exakt det som har stått. För när man teststickar också så ska man ju liksom hitta fel eller liksom så. Och då kan man ju inte rusa iväg och göra någonting eget, utan då måste man faktiskt göra det som designen har skrivit. För att kunna liksom komma med lite feedback och ha åsikter och så. Och det här är faktiskt min fjärde gång som jag teststickar. Så att nu börjar jag ändå känna att liksom jag vet lite vad förväntas det utav mig som när jag teststickar. I början så visste jag inte riktigt, utan jag bara liksom, jag stickade och så kom jag med lite åsikter så. Men denna gången så kände jag liksom att jag har varit med lite grann i processen. Och jag, framförallt då, så har jag ju lärt mig. Hon är ju fantastisk. Sofia Kammerborn, du är ju underbar. Jag är så glad för det här. Om jag får visa det här lite grann. Så är det en liten pikåkant här. Och sen är det inte lettiska flätor. Och det tyckte jag också var så skönt. För det är alltid lettiska flätor på allting. Även om det är jättefint så är det ju kul med något annat, tänker jag. Kanske ska visa den så. För det här är ju samma, inte samma kanske, men det är nästan samma, de här idén är ju samma med husen ifrån hennes Trondheim-vante. Men det jag känner att jag lärde mig, jag gjorde en provisorisk uppläggning. Och det har jag gjort några gånger. Men jag har tyckt att det har varit så krångligt, så det har varit något sånt här. Så när jag har sett att det har stått det, så har jag känt att jobbigt, måste jag det? Men så hittade jag en jätteenkel sån här tutorial på YouTube. Där hon visade att man virkar en lång kedja.
En helt vanlig liksom, en maska, en maska, en maska. Sen vrider du hela den. Så att du får, för på ena sidan så är det ju som två små masker som ligger som en liten ögla. Och om du vänder på alltihopa det så ligger det, så är det en liten bulle på baksidan. Och det är den lilla bullen, där trär du in din sticka. Och sen har du en provisorisk uppläggning när du liksom börjar sticka sen. Så himla enkelt. Jag vet att jag har liksom suttit och försökt och på något vis lägga om den här maskan varje gång. Och så med virknålen virka om stickan. Så det här var ju superenkelt. Liksom man måste hitta den rätta länken, känner jag, för att få den rätta tutorial. Så man inte får de här krångliga. Det var det. Provisorisk uppläggning. Pikåkant har jag gjort förut, så att det var inte det. Men sen har jag sytt ner. Jag har ju valt att göra en vanlig uppläggning. Och sen har jag sytt ner den kanten då. Men nu gjorde jag inte det, utan nu stickade jag ner kanten. Och det var ju, vart ju också jättefint. Jättefint faktiskt. Och sen var ju det då med tre färger här. Och det är jag inte heller jättevan vid. Jag har gjort det, jag gör det. Men jag känner inte, och det känner jag väl egentligen inte efter det här heller, att jag har blivit något bättre på det. Men det är bra att öva och liksom våga och utmana sig lite grann och göra. Fastän det inte är det man skulle välja. Det är inte det enkla. Men det blir ju så fint. Det blir jättefint. Och sen det här var vanlig tvåfärgstickning alltihopa, så att det var väl inte någonting nytt. Men det sista var ju så himla fiffigt här, för när du är färdig med den här vanten, då plockar du upp på insidan och gör en sån här fin mudd. Och det blir superfint. Och sen är det avslutar med en tubular bind-off. Zone tubular bind-off. Och det blev ju så fint. Det har jag aldrig gjort. Och jag tänkte när hon skrev det, så tänkte jag, men gud, måste man det? Men det är klart att man måste. Man måste ju det. Så jag skrev, frågade i alla fall. Och då skickade hon en jättebra länk på. För jag hade googlat också och kommit till någon annan konstig som visade. Och det såg så omständigt ut. Men så skickade hon en jättebra länk på det här. Att kunna, man syr ner, man maskar av och syr. Och man syr så att det blir liksom följer den här ribbningen också. En av en rätt. Så snyggt, så proffsigt, va? Jättefint, det blir helt annorlunda. En rund, fin avslutning. Jag är väldigt, väldigt imponerad. Det är det här som skiljer en designer, kan jag säga. Det här är ett designarbete. Det här är en så här glad amatör som sitter hemma och liksom får ihop någonting till mig själv. Och jag tittar på en annan podcast som heter The Passionate Spinner. Och hon sa, hon är en tysk tjej som, men hon poddar på engelska. Och hon sa det, att vem som helst kan ju liksom sno ihop ett plagg eller en sjal eller så. Men man är ju inte en designer för det, och så är det ju faktiskt. Jag säger att det är min egen design, men jag kommer inte att gå ut med några mönster. För de kunskaperna har inte jag. Jag känner faktiskt att jag inte har det. När man läser ett sånt här mönster och när man ser vad hon kan här, Sofia, så känner jag ju att... Det här är ju sånt som man vill betala för. Du får så mycket, känner jag. Så det har varit jätteroligt. Vantarna är superfina. Jag har lärt mig massor. Sofia är en underbar människa att ha att göra med. Jättebra jobbat. Så det har jag också fått gjort. Så jag har faktiskt fått gjort både tröjan, vantarna och så en födelsedagspresent här. Så att jag känner ändå att jag har gjort en del. Jag tyckte att jag har gjort så mycket andra saker de här två veckorna. Men det blir lite ändå, men... Ja, den här hade jag ju nästan gjort färdigt innan, så det var inte så himla mycket kvar. Men... Mm. Det var mina färdiga projekt för idag och massa annat, teststickning och lite konstruktionstips och idéer. Pågående projekt. Ja, ska vi börja med det ni har sett förut? Lovitch. Jag har kommit lite längre. Jag har stickat färdigt. Alltså det här med att ha hundar, va? Det är jättetrevligt. Men det är mycket hundhår just nu.
Nemo han fäller jättemycket. Men jag är färdig med båda ärmarna. Och jag har satt ihop det här nu till ett ok. Och jag har börjat att göra första mönstret där. Och jag valde den samma gröna som ligger där. Gröngrå där. Och sen tar jag upp det röda. Så att det liksom kommer att bindas ihop lite granna. Så att jag har stickat lite granna på den här i alla fall. Och jag hade ju en kon utav den röda. Var är den där? Den. Och när jag är färdig med den här tröjan, det här kommer nog att bli lite, eventuellt kommer det här att bli lite meck med den här tröjan. Det kommer att bli spännande saker. För att jag tycker den ser lite kort ut. Den här delen här. Men det jag tänker faktiskt att om jag tycker att den är för kort, det är ju en avvägningsfråga det här, liksom vilken, den här är ju jättekort, den jag har på mig, men det blir nästan lite bolero och det blir en annan typ av tröja. Det här är ju inte riktigt den sorten, utan det här är ju en mer som en tröja. Så att det jag tänker när tröjan är klar och om jag känner att den är för kort, då tänker jag klippa. Då tänker jag klippa här. Och sen tänker jag sticka på utav det röda. Så att jag blir nöjd med längden. Och sen tänker jag sy på med Kitchen & Stitch. Sy jag på den igen. Men vi får se om jag behöver det. Men så är min tanke i alla fall. Eftersom det blir så mycket kvar utav den här också. Det går inte åt så mycket tydligen. Jag visste ju inte alls. Så att det är också lite det här att man får liksom hänga med lite grann i vad det blir, vad det blir. Jag har ju inte tagit det garnet som hon har valt. Och jag hittar ju på lite eget som vanligt. Men så går det med den. Det går framåt. Och jag tycker att det blir snyggt här nu. När man börjar om lite grann med det röda. Det kommer liksom att binda ihop lite grann på den. Så går det med den. Lovitch. Och jag tänkte faktiskt att nu kommer det orangea. Nu är det nästa, min nästa sektion här, så ska det orangea in. Så vi får se vad det blir med det. Det var den. Sjalen har jag inte ens med mig, för den har jag inte rört. Om det här sjalen nu inte skulle bli någonting, så det jag lärde mig på den sjalen, det var ju pluttarna till den här tröjan. Så att det har ändå inte varit onödigt att sticka den, utan jag har ju ändå liksom experimenterat. Och lärde mig den här maskstygnet. Någonting som jag har gått och tänkt på jättemycket. Jag har, när jag såg det här mönstret första gången så var jag ju superförälskad direkt. Men jag blir ju avskräckt när det är Caitlin Hunter. Jag stickade ju Birkin och den var ju ett totalt misslyckande. Passformen var ju jättedålig. Så därför har jag liksom gått och inte börjat med den här tröjan. Men jag märkte det när jag liksom sorterade mina garner. Jag funderar på vad jag kan göra med de här garnerna. Så hela tiden så har det liksom såhär, åh, den skulle jag kunna göra den där tröjan av. Den skulle jag kunna göra den där tröjan av. Så att det jag gör nu, det är ju nordiska utav Boylan Knitworks, Caitlin Hunter. Men jag gör den på mitt sätt. Den börjar man uppifrån och ner och stickar. Men för att jag ska känna mig trygg och för att jag ska känna att det kommer att bli en passform som passar mig. Jag litar inte på henne. Så börjar jag nerifrån och upp. Men jag ska inte lita på mig själv heller tydligen. För att när jag hade stickat hela den här mönsterpartiet så fick jag börja om. Men jag har valt min Superwash Merino, den gråa som jag hade. Det är Adlibris Superwash. Den lila är detta. Det är en rest som jag har, en alpaka. Ett alpakagarn, också ett droppsgarn som jag har stickat en annan klänning i faktiskt. Och det gula är Pickles Merino Tweed. Som jag också, det är en rest som jag har kvar. Sen en annan tröja som jag har stickat. Så att den här tröjan känner jag att den är gratis.
så kan man väl säga. Det här är ju rester och det här gråa, det är ju så många år sedan jag köpte det här gråa så det är preskriberat nu, känner jag det. För mig är det gratis. Men jag nu ser den rätt stor ut ändå här kanske. Ja, men den ska ju vara lite oversize. Så att jag valde faktiskt att börja om. Jag stickade mönstret och började på det gråa och sen tänkte jag att jag kanske ska prova den. Och då var den ju inte så oversized som jag ville ha den. Så att jag började om på denna. Nu ska vi se hur det går. Jag har stickat om hela mönsterdelen och jag stickar nu med 300 maskor. Så jag ökade på, var det 260 det där tror jag. Så jag ökade på med 40 maskor faktiskt. Och nu ser man ju liksom inte hur bred den är. Men det här är färgerna som jag har valt till den här. Och jag är lite lila nu känner jag. Den här går också i lila och så väljer jag färger som går i lila på den här med. Och jag hade Christians barnbarn, killarna som är tonåringar, de var här förra helgen och de sa det att det är ju Gryffindor, Harry Potter. Och jag tänker inte riktigt så för att jag är inte jätte Harry Potter fan faktiskt. Men alltså jag gillar den här, jag gillar den färgkombinationen, den gula och den lila. Jättefärgstarkt och fint. Så att nu är det ju bara det helgråa kvar. Så att nu visste jag inte riktigt, utan nu la jag detta åt sidan och började med ärmarna. Och jag har precis bara börjat med ärmarna. Jag har lagt upp och börjat lite. Men det jag funderade på faktiskt, det var om man skulle kunna använda den här som jag repade upp till Elliot. Man kanske skulle kunna sy den, klippa av den och så göra en kofta utav den och använda det här till ärmar. Så det är ju inte bortkastat tänker jag den här lilla snutten, utan jag kommer nog faktiskt göra en liten barntröja utav den här. För jag började sitta och repa så tänkte jag, nej men varför det? Jag har ju jättemycket garn. Om jag i slutändan behöver det här garnet kan jag ju repa då. Men jag tror inte det för att jag har mycket av de här resterna. Så att det ska räcka. Det går inte åt så mycket av de här kompletteringsfärgerna utan det är den gråa som är en hel. Och det är ju också en tröja som är typ som denna. Så att jag kommer nog att använda den här som en... längdmodell. För så här känner jag ändå att jag vill ha den. Jag skulle inte vilja ha kortare än detta faktiskt. Men jag ser ju också på hennes, när hon på ritningen så är det väldigt långt ner. Ärmarna blir väldigt vida. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra där. Jag gör min egen grej känner jag. Jag använder mig av hennes mönster. Jag kommer att lägga den här lilla flätan i raglanen, men jag kommer att göra det på mitt sätt. Och jag tror att jag gillar den här formningen på tröja. Så att jag tror att jag kommer att göra den istället för V-ringningen som hon har. Man får göra sin egen lilla grej utav ett köpemönster. Jag kanske borde lita på henne, ge henne en chans. Men jag känner mig lite nervös faktiskt för henne och hennes mönster. De passar inte mig, inte alls. Jag ser ju att de passar ju halva världen. Men jag känner mig jätterädd efter Birkin så att jag vågar inte riktigt. Ja, så det har jag också sysslat med. Nordiska. Och sen håller jag på med ytterligare en. Jag vill ju jättegärna... Det är ju ingen löfte det här att jag på något vis ska hålla på att göra födelsedagspresenter till alla. Men jag vill ju gärna det. Så det jag gör nu det är faktiskt att... ska jag säga designa nu då? Det är det ju inte riktigt. Men jag gör en födelsedagspresent till min andra svärdotter. Hon har önskat sig en Gotlandsvante. Och jag hittar inget mönster på Gotlandsvante. Och jag har bläddrat runt lite grann i tidningar. Och tagit lite här och lite där. Och så att jag gör en egen grej här nu. Jag gör så. Här kommer jag brodera en liten röd blomma. Eller någon form av liten grej. Sen gör jag så här. Titta. Jag har skrivit Julia på vanten. Och på andra vanten kommer det att stå 2019. Så det blir Julia 2019 och sen blir det
blir det lite eget hittepå. Så det, ni som inte vet, så är ju Gotlandsvanten en vante med röda rosor och gröna blad. Det är ju liksom i en kombination då. Så i helgen när jag hade Therese och barnen här då, så hjälpte hon mig. Så hon har faktiskt ritat upp ett mönster som jag kan gå efter i min dator. Så att det är bara att sticka på. Det är oftast det som hindrar mig, känner jag. Det är det här dataarbetet som måste göras. Det jag kan göra och bara liksom göra, det går rätt så bra. Men det är när det, liksom, det blir en sån här, ska jag behöva sitta vid datorn och hålla på med det här nu? Då blir det inte så roligt. Så hon har hjälpt mig med hela designen utav vanten. Och jag stickar. Vi satt en kväll ihop där faktiskt och konstruerade den här vanten och letade bland alla mina stickböcker. Vilken guldgruva man har med liksom böcker man köper och garner, stashen. Jag kunde ju bara gå upp och hämta. För det här var ju restgarner då, som jag hade. Det här röda är ju från, alltså det är ju ett Ullcentrums tvåtrådiga. Det gröna, det är Campes, som jag har kvar sedan västen. Den rosa och gröna västen har jag kvar lite garner. Och det svarta är Rauma, som jag har jättemycket av. Jag har 900 gram av det här svarta, så det ska också bli någonting spännande en gång. Men så enkelt det är när man liksom kan ta tag. Man kan ta fram böckerna man har och göra ett mönster. Och man kan gå upp och plocka bland sin garnstash och bara liksom, nu är jag ett par vantar. Så det har jag också dratt igång med. Så det är lite nya grejer faktiskt sen sist. Och det känns jätteroligt att göra. Så kan man lämna det här gamla bakom sig och liksom gå framåt. Och det som är kul nu, känner jag, när jag stickar mina tröjor. Det är att jag, den här speciellt, tänker jag på hur jag ska filma. Hur ska vi filma denna tröjan? För det här blir ju en glad tröja. Det här är ingen mystisk skogtröja. Utan det här måste jag komma på något annat till. För det ska ju passa, tänker jag. Man kan inte, platsen är magisk. Men den här tröjan blir inte så magisk där uppe vid sjön i dimman på morgonen. Utan det här måste jag hitta. Och det är jätteroligt. Det är jätteroligt att gå och tänka på det. Liksom, här kanske. Eller, det här kanske vi kan göra. Och så här kan vi filma. Ja, nej, det har blivit ytterligare en dimension på mitt skapande, känner jag, det här med filmningen. Jättekul är det. Jag har faktiskt sytt sen sist. Det är inget jättemärkvärdigt, men jag bor ju nära Skene. Och i Skene finns en liten, finns en stor tygaffär som heter Skroten, och där finns jättemycket tyger och till väldigt, väldigt bra priser. Så jag var nere där, och de har en hel avdelning där de säljer tyger till väldigt låga priser, allt ifrån 10 kronor metern till, alltså jag skulle nästan säga max 50 kronor metern. Det är en billig avdelning, och där hittade jag det här tyget som jag tyckte väldigt mycket om. Och nu tänker jag ju lite granna på när jag ska fota. Jag tänker ju lite på projektfotografering. När jag gick där inne, det kostade, jag tror att hela tyget kostade 20 kronor. Det, alltså 25. Det är ingenting. Och en dragkedja har jag satt i här. För och det hade jag hemma, så det kostade ingenting heller. Så vad jag gjorde, det var ju liksom att rynka tyget. Sätta på en linning. Och sätta i en dragkedja. Inget märkvärdigt, men det blir en lång kjol som jag tänker att den kan vara lite kul att ha när man fotar någonting. Så den kanske ni kommer att få se på när jag fotar någonting i framtiden. Så det har jag sytt, det var inte så himla mycket, men det var det jag lyckades att prestera. Men bor ni i närheten eller passerar västkusten på något vis, så Skroten är ett jättebra tips att köpa tyg. De är otroligt billiga och har otroligt mycket att välja på. Jag har faktiskt spunnit lite också. Ingenting egentligen på 2 veckor, men sen så på onsdagar varannan vecka så har jag börjat på en liten spinngrupp. Det är bara vi har kommit överens om att vi ska träffas och vi spinner tillsammans och delar med oss av lite erfarenheter och tips och idéer och så. Så att igår kväll
hade jag spinnträff. Så då fick jag spunnit lite. Jag hade inte spunnit någonting faktiskt emellan. Så att jag är färdig med det första utav det grå. Den första halvan utav det grå är klar. Och jag är faktiskt nästan, jag har bara lite grann kvar här utav det andra gråa. Så det är, sitter på spindocken. Jag vill inte ta loss den nu, känner jag. Så att jag har ändå liksom fått spunnit. Fick spinna rätt så mycket igår. Så det kändes jättebra. Och det här är en liten Ashford e-spinner för er som inte har sett en sån här. Och den har jag köpt på Charlottendals gård. Hon är återförsäljare för Ashford. Så det är ett bra tips för dig som inte vill trampa. Kan man faktiskt. Den här går ju på el, så att du har en liten sladd här. Som du tyvärr är beroende av. Men jag har ju två andra spinnrockar också som jag kan. Om jag vill sitta ute. För det är ju så härligt nu. Nu kommer ju våren här. Då är det gött att sitta ute i trädgården faktiskt och spinna. Och även om du spinner sån här ull som är lite smutsig. Kan det vara skönt att sitta utomhus. Så man inte skräpar ner så mycket inne. Jag har faktiskt köpt mig ett förkläde. För att när man sitter och spinner sån här lite smutsigare ull. Som man, inte den här färdiga topsen utan man köper ifrån någon lokal bonde eller granne eller vad man har. Så är det så bra att ha ett förkläde på sig. Så att jag har alltid mitt förkläde på mig när jag spinner. Så att jag slipper att få all smutsen på kläderna. Så det tycker jag är väldigt käckt i alla fall. Man känner sig inte så där jättepiffig, men det är rätt så skönt att slippa och få kläderna fulla med skräp och bös faktiskt. Ja, jättekul. Så nu har jag stickcafé varannan vecka. Och jag har spinnträff varannan vecka. Och jag har sykurs en gång i månaden. Det är bra. Man ska få lite ny inspiration. Man är aldrig färdiglärd. Man behöver alltid utvecklas och lära sig nya saker. Vad har jag köpt sen sist då? Jag som älskar att köpa nya saker. Jag älskar ju att ta tillvara på det jag har och hitta på grejer och så. Men jag tycker också att det är väldigt roligt att köpa nya saker. Och jag berättade ju för er sist att jag hade beställt Toco Wool ifrån Isolda i England. Och då var det någon som kommenterade sen. För jag frågade om det var någon som visste något mer ställe än Mockeri 14. Och då kan man tydligen beställa direkt ifrån Toco Wool i Finland. Så att det var ju ett jättebra tips. Jag trodde faktiskt att de bara levererade till återförsäljare. Men det var ju väldigt smart. Så att den här färgen valde jag. Och den heter Rura. Och det är ju 50 grams härvor det här. 195 meter, ja. Så att det är ju lite tjockare än fingering. Men det är ju fingering. Den heter ju Toco Wool Fingering. Så 50 gram. Och jag köpte faktiskt 7 härvor. Utan denna. För att jag tänkte att jag ska göra Lotta-klänningen. Jag kan lägga ner en bild här. Lotta-dress heter den kanske. Ifrån Line. Ja, Line. Jag skriver det här vilket Line det var. Jag kommer faktiskt inte ihåg det nu. Om det var förra eller förrförra. Femman kanske. Ja, jag minns inte. Jag tycker den är jättefin i alla fall. Och jag gillar verkligen detaljerna här. Jag gillar den här lilla rynkningen fram. Och ryggen är ju så snygg. Sen får jag se vad jag gör med resten av klänningen. Jag skulle vilja ha den lite mer utställd kanske. Vi får se vad jag hittar på för någonting. Men det är tanken med denna i alla fall. Så det ska bli en lottadress utav den. Och jag har ju nu då, det var det också jag, som jag tänkte på. Jag har ju köpt, sen jag var i Köpenhamn så köpte jag ju dessa Toco Wool. Och det som blev kvar efter min mans halvvantar är ju det. Så att jag har ju egentligen lite grann, så att jag skulle kunna göra någon form av mönster. Men jag är sugen på Lotta-dress, jag är jättesugen på den. Så det här kanske får bli något annat istället. Och att beställa nu då ifrån England, 7 stycken såna här härvor, gick på 777 kronor. Så att jag tyckte ändå inte att det var
fantastiskt dyrt. Ja, jag vet inte, det kanske ni tyckte. Ja. Det spelar ingen roll. Men jag tyckte inte det var, det var inte helt oöverkomligt i alla fall. Jag har också köpt ifrån Garnglädje brun finull från Ullcentrum. Superläckert. Och jag köpte 5. Och det är klart, det är prisskillnad. Alltså det här är 500 gram. Är det ju? Alltså, för det är 100 grams härvor det här. Och det går ju på under 500-lappen. Jag tror en sån här kostar 95 kronor på Ullcentrum. Så det är ju faktiskt ett jättebilligt garn och jättefint garn. Jag plockade fram när vi fotade Line, eller när vi fotade den Aito. Då plockade jag ju fram den gula från Kate Davis West Highland Way. Så stickade jag ju en, det var ju egentligen en väst, men jag stickade den med ärmar. Och det var ju från Ullcentrums garn. Och då slog det mig hur mjukt och skönt det här garnet är. Det är faktiskt ett fantastiskt härligt, för att vara ett rustikt ullgarn så är det jätteskönt. Och det här var ju finull också. Det var ju snäppet bättre. Men jag kände det här bruna naturliga. Det är ju väldigt fint. Och jag skulle gärna vilja sticka junikoftan utav Linnea Öhman. Så det kanske kan bli en juni utav dessa. Eller om jag väljer någon annan kofta. Men det ska bli en kofta, tänker jag i alla fall. Utav det här. Och eventuellt nu när jag sticker. Jag köpte ju så mycket av det här då. Att man kanske skulle göra en lite lång kofta. Ja, vi får se. Jag är inte där ännu. Det kan hända mycket i mitt huvud innan dess. Så, men det var inköp. Jag har ju som sagt investerat här nu då. I två tröjkvantiteter. Med naturliga ullgarner. Inget spännande på den fronten kan jag säga. Utan det är liksom, det är de här naturfärgerna som lockar mig oftast, faktiskt. Sen var jag tvungen att köpa den senaste stickat och sånt. För att nu var jag ju med faktiskt i den här. Nu rekommenderar hon ju utländska poddar på sista sidan här. Och nu rekommenderar hon mig som en engelsk podd. Hon missade ju det förra gången att jag hade den här podden på svenska. Men bättre sent än aldrig, va? Så den har jag köpt. Jag har inte fördjupat mig jättemycket i den. Men det var ju lite reportage. Anna Bauer var med. Och Erika Åberg var ju med. Vinja. Det var ju roligt. Ja, jag har inte hunnit att läsa jättemycket i den. Jag köpte den igår. Och då sen har jag varit iväg och spunnit och så. Jag bara kikade och såg att jag var med där. Var tvungen att köpa den. Mitt stickbingo håller jag aktivt fortfarande. Jag har ju fått fylla i nu en ruta på hemspunnet här. Jag har fyllt i barntröjan som jag gjorde förra gången. Jag har liksom aktiverat mitt gråa merino. Det rör på sig lite grann på stickbingot också. Och det är ju kul, för det betyder ju att jag stickar utav mitt lager liksom. Det är det som är med bingot. Att jag ska sticka upp lite av det jag har. Och mitt mål är inte att tömma mitt lager. Mitt mål är att få liksom rotation i lagret. Att jag också stickar därifrån faktiskt. Många gånger när man köper garn så tycker jag det behöver landa lite innan jag kastar mig över det. Jag är inte en sån här som köper garn till projekt. Jag köper garn för att jag tycker om garnet. Och sen letar jag projekt. I den ordningen jobbar jag. Knitting season. För er som inte vet det nu då. Jag har ju följt Kate Davis under 6 veckor. Knitting season. Och presenterat hennes nya mönster. Och pratat lite grann om dem. Varje vecka. Men jag fick ett mail förra veckan att Kate Davis har blivit dålig, så att knitting season är avblåst. Det är framskjutet till hösten på grund av hennes hälsa.
Och man fick möjlighet att få tillbaka pengarna om man ville. Och då fick man behålla det man hade fått. Och liksom, de var väldigt generösa med det. Jag tyckte nästan att det här var en lite bra idé att dela upp den här klubben i halva på våren och halva på hösten. För att då hinner man att landa lite grann. Man kanske hinner att jobba lite med de här övningarna som hon har presenterat oss under de första 6 veckorna. Experimentera lite nu här över sommaren och låta det här sjunka in och landa. Och sen kan vi ta nya friska tag till hösten igen. Så 1 september kommer det här att fortsätta då. Och jag hoppas verkligen att det inte är något allvarligt med henne. Utan att det kommer tillbaka igen nu då 1 september. Det var väl i stort sett det jag hade att prata om idag. Jag hoppas nu att ni kommenterar här nere på det här med filmerna, hur ni tycker. Är det okej att jag slänger in lite andra klipp emellan poddarna, eller skulle ni vilja att det här var en ren stickkanal liksom, där det bara kommer stickrelaterade saker? Ni får jättegärna kommentera på det. Och prenumererar ni nu inte på den här kanalen, så gör det, klicka i prenumerera här nere, så får ni en liten notering på er lilla app där att när det händer någonting. Annars så brukar jag vara duktig att lägga ut på Instagram när jag har lagt upp en ny podd. Så man kan hålla koll där också. Men det är ju jätteroligt om ni vill prenumerera. Och det skulle jag ju sagt. Efter förra podden då när jag sa det att när vi blir 1000 prenumeranter så kommer jag ha en liten giveaway. Då var det faktiskt den som har erbjudit sig att skänka en vinst till min giveaway. När vi får ihop 1000 prenumeranter. Så är ni fler där ute som skulle vilja vara med och donera någonting till min giveaway när jag får 1000 prenumeranter, så får ni kontakta mig, så kommer ni liksom få den reklamen här i podden. Det hade varit jätteroligt. Hör av er, jättekul. Och jag vill inte avslöja ännu vem det är, utan det tar vi när det kommer, men det kommer bli en jätterolig giveaway. Så tryck på prenumerera och var med, missa inte det här nu. Våren är ju här, det är ju helt otroligt alltså, det är fortfarande februari och det känns ju som att det liksom skulle kunna vara april. Det är så härligt om man vill bara sitta ute och njuta. Så ta stickningen nu och gå ut och sätt er, koka en kopp kaffe och bara njut i solen, för det tänker jag göra. Ha det så bra! Hej då!